Dus u heeft uw merde, merde hoe dik met 27 op Timli. Jättebra tid, 28.35, men dessvärre 5 fel. Då har vi nästa Hudik-hund på till startlinjen, nummer 28. Det är Johan Mähler. Där var som sagt var för... Då ska vi ha på banan nummer... Och vi avslutar klassen med en visning. Det var sista hund.